Det första tävlingsloppet som jag red var ett provponnygalopp på Mantorps travbana på min shetlandsponny Mellory. Det var det enda ponnygaloppet jag lyckades vinna och det var det första, och det fick mig väldigt biten av den här fantastiska sporten. Jag har ju otroligt många minnen från min tid som hinderryttare. Calvados var ju en fantastisk häst som jag vann otroligt många lopp på. Men om jag ska plocka fram ett specifikt minne så var det när jag var 15 år gammal och åkte över till Irland första gången. Och tredje eller fjärde dagen så fick jag hoppa ihop med Charlie Swan som var 10 gånger champion jockey. Det var väldigt stort och väldigt lärorikt. Och ja, det är ett sånt minne som jag ofta tänker tillbaka till, att det hade varit kul att göra igen. Den största segern som jag har till dags datum är med Cubello i Oslo Cup. Kampen om disse. Vi har 6 Cubello och Anna Pinnot som har ett övertag och kommer till att pröva vinna Oslo Cup. Det var ett fantastiskt löp och jag är otroligt stolt över att vi har vunnit ett sånt prestigefyllt löp. Och jag har alltid varit en förespråkare av de riktiga elitlöpen där de äldre hästarna och den riktiga eliten får mötas. Den märkligaste personligheten som jag har haft att göra med bland alla hästar, det finns ju gott om exempel där, men Cubello är ju en som sticker ut. Han har ju alltid haft väldigt mycket kapacitet, men han har ju väldigt mycket egen vilja, och framförallt så har han lite som en själv lite svårt att fokusera alla gånger, så att det har varit väldigt balansgång hela tiden. Ja, få hans energi åt rätt håll och få honom att koncentrera sig på det han ska, men när han gör det så har han en otrolig mängd kapacitet. Försöker jaga i kapp 5 WXF på andra plats som 3, nummer 2 Indy Cray, men det blir seger igen för 5 WXF. En av de största upplevelserna jag har varit med om, det var på tjeckiska Grand National-dagen. Fick jag rida ett häcklöp där nere som jag hade förmånen att vinna. Och det är en otrolig folkfest och det är extremt mycket människor. En fantastisk stämning och sporten ligger otroligt mycket i fokus. Så att få vara en liten del på en sån dag, det var väldigt smickrande. Det jag löpt i Skandinavien som jag helst skulle vinna är Stockholm Cup. Jag tycker att det är det största vi har, så att det hade varit väldigt roligt att få bocka av det på CV:t.